God morgon! Idag så är det måndag och idag så ska jag inte jobba. Alltså, jag jobbar aldrig måndagar. Jag får inte jobba måndag. Och jag vet inte varför. Det är jobbet som har bestämt det. Innan var det för att jag skulle lära mig att vara typ med Nathalie. Men jag har ju börjat vara med Nathalie. Jag har också slutat vara med Nathalie, men jag har också börjat vara med Mia. Och jag har ingen aning. Men även när jag var med Nathalie fick jag inte jobba måndagar. Så att jag vet inte varför jag inte får jobba måndagar just nu. Men det får jag inte. Och det är skitjobbigt. Jag har inte jobbat måndagar sedan Louise slutade. Och det är skitjobbigt för att det blir liksom som att Louise slutar och jag blir straffad. Ja. Och jag vet inte ens vad jag har gjort. Men ja, nej, jag får inte jobba måndagar. Men idag så ska vi i alla fall åka till skendoktorn. För att jag fick ju en ny skena typ i höstas, typ somras. Ja, någon gång fick jag en ny skena och den funkade inte. Jag tror det var i höstas. Och när då Bosse, han som fixade mina skenor, han hade varit iväg, så det var någon annan som fixade mina skenor. När han kom tillbaka och såg den här skenan, så han bara, nej, de har gjort helt fel, det är därför den går sönder hela tiden och inte håller. Man bara, okej. Men innan jul så var vi ju och skannade min fot på nytt, för det hade också försvunnit. Så hela min fot skannades på nytt, så nu så har de äntligen gjort en ny skena som vi ska åka och testa ut idag och se hur den passar. Så det känns superbra. Nu så tänkte jag försöka lära mig något som heter F2L. Det är att man ska lösa liksom två lager åt gången på kuben. För jag kan liksom lösa kuben, jag kan nyckelhålsmetoden och lite så här. Jag började träna på att lära mig F2L förra gången jag var så inne i kuber. Men sen liksom bara slutade jag med det. Så nu tänkte jag försöka lära mig F2L för att bli lite snabbare på kuben. Nu så har jag hållit på med kuben, alltså jättelänge. Men jag börjar lära mig F2L rätt så bra. Men det är lite svårt att veta, typ, ja men den ska hit, den ska hit. Men jag tror att när man liksom håller på med det mycket så kommer man lära sig. Jag kan liksom lösa kuben hur lätt som helst nu, så att jag tror det kommer bli bra. Nu så har vi fixat håret och jag har ätit frukost och nu ska vi åka och fixa min skena. Jag tar med en kub och tränar lite i bilen. Jag är på F2L-tekniken nu och jag börjar kunna den. Nu så har vi kommit in och jag sitter och håller på med kuben. Vi väntar på att Bosse ska komma. Och sen ska vi testa. Jag tror jag ska få testa min nya skena idag. Och att vi ska kolla hur den sitter, om det behöver fixas. Kanske att jag får med den hem idag. Tror du det? Kanske. Men det brukar vara det här som tar rätt lång tid att testa skenan, se om den sitter bra, fixa något litet och greja. Så vi får se hur länge det tar. Det första, den är som det heter 3D-printer. Det är en dator som printar, eller en sån maskin som, ja, som printar ut den, så att säga. Och det första man provar i Sverige faktiskt. Mm. Så de kan man få figurer på den också? Nej. Så den här är som, tråkig. Ja. Men det viktiga är att vi har denna. Ja. Det är det viktiga. Med ugglorna på. Yep. Då, och så ska vi se, så ska vi ha banden och så, precis som du har haft innan. Där är det bra. Mm. Men lite här, trycker lite här va? Eller? Här. Där. Men då tar vi ut lite där. Mm. Och tar ner den, så tar jag med dem och så ser vi exakt vad banden ska. Det var ska typ det här, tror jag. Ja, jag såg det, vi får ta ner den lite grann här, den var lite, gick in lite där.
Jag vet inte ens om den går på. Den är gjord efter din form så att säga. Så, mm. Ingen aning om som den går på. Lite hur får man på sig den? Det får vi säga först. Hur får man på sig den? Får du kunna dra på den? Så. Så. Och sen så ska man trycka in den. Och sen är det precis som sådana här. Mina cykelskor är sånt. Titta, kan inte se. Studsa runt och känn. Det var lite konstigt. Ja, det är det ju. Det gör ont typ här. Det är rätt smutt man tar på den. Men jag kan ta ut den lite där. Och så, när man tar den då så drar man ut den så. Och så bara... Mm. Men det var lite kvar. Man får dra ut den. Jaha. Men lite här nere tyckte du. Ah, men då värmer jag ut den lite där så får vi se. Mm. Och så fixar jag den. Och så sätter vi på bandet. Och så testar vi igen. Ja. Alltså jag fick testa en skena. Den var inte den snyggaste. Men jag är den första i Sverige som typ testade den modellen. Och jag vet inte varför vi skulle testa den för att se. Jaha, den är utskärd av en 3D-print. Och vad betyder det? Så det är en dator som har gjort det unga människa. Är det för att människor inte ska ha så mycket jobb? Nej, jag vet. Och datorer ska ta över världen. Nu tog han ju mina skenor så nu kan jag inte gå någonstans. Så bra. Nej, men jag har ju inte ens en skena på den här foten. Han tog alla mina skenor. Fot eller? Mm. Ah! Snyggt. Vi har tagit ner den lite här. Hälen är inte i. Och sen är höjden nedåt. Mm. Så ska vi se här. Där är det bra. Där så känns det bra. Och där, ja. Nu är du nere i hälen där. Så lite kvar där, men det är det lilla. Så sätter vi på bandet. Ja. Alltså nu har jag ställt lite alla rongosen där. Och målat av dem. Jag blev faktiskt rätt nöjd med den här. Den kan man ge till alla här. Snygga, de ska hänga i vårt rum där. Mm. Jättefina. Mm. Superfina. Det tog så lång tid på dig. Ja, jag vet. Nu har vi två att jobba. Det kommer alltid ta lite stund att gå in de här också. Jag vet. Så ja. Men det ska fixa, men ska du testa den i skon och se om du känner något annat någonstans. Ska vi testa den? Se om det trycker någonstans eller så. Nu är det ny givetvis. Har du fått fel fot igen, Caroline? Ja, men det var Bosse som gjorde det. Ja. Påsen fick jag in oss. Ska jag testa med rätt? Ja, så var det kanske inte ramla. Ska jag testa med rätt fot då? Kan det gå bra. Prova den och likadant den här, då ska du ju prova liksom och så får du höra av det här så blir det säkert någon justering, det brukar det bli. Mm. Ja. Än så länge tycker jag den var skönare. Ja, men det är ju. Det är som gamla skor, de är alltid skönare. Men inte så sönder. Jag tror det står till dig på näsan, det var ju så. Men den måste jag ändra där ju. Den är helt galen. Den ska jag fixa och sen ska jag fixa lite där upp också. Nu säger jag i bilen igen. Och skenan är nu på min fot. Men det kan vara lite småfix. Så nu ska jag hem testa den lite. Se om det gör ont någonstans. Vad som behöver fixas mer och lite så. Så nu ska jag bara testa den så här lite då och då. Och se hur den funkar. Nu så har vi äntligen kommit hem igen. Och nu så ska jag gå ner och äta middag. Alltså det tog flera timmar där hos, jag vet inte vad det heter, men skendoktorn. Det jag märker nu är att den här är för lång. Så jag får ont här när jag går. Nu så var det dags att äta på mig. Thank you.
varit ute väldigt länge. Sen nu går jag in. Jag har rätt sånt i huvudet så jag skulle ta det lite lugnt. Men jag tänker att jag tränar på att lära mig F2L. Så nu när jag löst krysset så ska jag försöka göra de här två lagren samtidigt. Alltså jag tänker att jag ska hitta min sån här, för jag har en sån här ett tävlingsgrej så att man kan ta tiden på hur snabbt man löser. För att videon jag tittade på sa, han sa att när man läser F2L så går det lite långsammare att lösa kuben. Men att ju mer man tränar ju bättre blir man på det. Men jag vill gärna se hur snabbt jag löser en kub. Alltså det var länge sedan jag tog tiden på hur snabbt jag löser en kub. Och sen hur snabbt jag löser kuben med F2L. Nu! Okej. Ja, nu så var det dags för mat. Så nu ska jag gå ner och äta. Det blir hamburgare. Nu så har jag ätit och jag hittade min sån här. Nu ska jag bara se om tiden och det här funkar på den. Man ska sitta och man ska lägga ut mattan här. Men det är typ en sån här stor matta. Typ så ser den ut. Och så är det knappar på den. Och på knapparna ska man sätta fast. Och sen här, undrar om den funkar. Åh, oh, den funkar! Okej. Blanda den här. Så ni ska läsa det första eller de två första lagren med nyckelhålsmetoden. Alltså den här kuben är inte ens bra. Helene var precis här uppe och satte timstocken också. Man bara, ah ja, en liten stund. Alltså jag har suttit med mina kuber sen typ kvällsmaten. Jag har typ suttit här med mina kuber sen kvällsmaten. Åh, alltså jag har precis fått väckletet på den här. För jag har haft riktig på den här för att kunna ha figurer. För att kunna lösa den blint, ja. Och den var så klistrig. Nu så har jag fått min medicin. Och ja, det är dags för sängen. Men det har varit ändå en rätt så bra dag. Men det tog superlänge. Där vi skendoktorn och fixade den här skenan. Det tog liksom hela förmiddagen. Så, men nu är det fixat så nu ska jag testa den lite och så här. Och sen har jag bara suttit med mina kuber. Det är jätteroligt. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Ni får jättegärna klicka på tummen upp. Kommentera om det är någonting. Dela och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!